marknader. Så vi har några stycken kanaler när vi går ut. Men den går ut i, det är nästan 1000 personer på sändlistan nu. Det är ganska roligt. Stort välkommen till SSMV, det första SSMV på den här våren 2014. Och dessutom inledningen på vår femte år. Så det är vårt femte år av SSMV som vi inleder här högtidligen. Och det gör vi med open data, öppna data och tävlingen Hack for Sweden. Och med mig har jag Cecilia Westström och Johanna Fältström, SEB respektive SMHI. Jätteroligt att ha er här. Välkomna. Tack. Ni har jobbat och projektlett den här tävlingen under ett antal månader nu och nu bär det av. I helgen så börjar tävlingen. Hur känns det? Spännande, jätteroligt. Ja, det är en väldig uppslutning. Det är, vad är det, 13 myndigheter som har jobbat med det här och det är en otrolig entusiasm. Jag är också med i det på ett hörn och jag kommer sända seminarierna sen. Eller sända från tävlingen. Jag tänkte så här att det är lika bra att vi sätter igång direkt så ni får berätta om Hack for Sweden och öppna data. Och sen så tar vi efteråt och kommer tillbaka till det här fönstret och diskuterar det här med öppna data och myndighetsengagemang i det. Varför vi ska göra det. Och samla på er frågor under tiden allihopa. Ni kan ställa frågor i chatten. Jag tar hand om dem och så ställer jag dem till Cecilia och Johanna efter föredraget. Så gör vi. Och då ska vi hoppas att presentationen ligger. Där ligger den. Vad bra. Jag finns i bakgrunden om något behövs, men jag stänger av min kamera och min mikrofon. Och så finns jag i chatten. Men skrik till Cecilia och Johanna ifall ni behöver hjälp så kommer jag igång igen. Ja. Varsågod. Tackar. Då tar jag över. Ja, vi ska prata öppna data och vi ska prata Hack for Sweden. Och det är jättekul att få det här tillfället. Tack för det. Då ska jag bara hitta rätt knapp att trycka på för att bläddra fram. Sådär. Ja, en innovationsprocess idag ser ju inte alls ut som den gjorde förr. Traditionellt sett så skedde innovationer inom den egna verksamheten, kanske inom forskning och utvecklingsavdelningen. Men idag när vi har en fantastisk teknik att tillgå och all utveckling sker allt snabbare så kan ju innovationer uppstå på så många olika sätt och i så många olika konstellationer. Och förr kanske man involverade en så kallad superuser eller den kunden man hade bäst kontakt med för att ta fram den nya produkten eller tjänsten. Men idag så kan ju många, många fler engagera sig och vara med och påverka framtidens utbud. Vi pratar ju om öppen innovation. Och det handlar ju om att den bästa kompetensen och de bästa idéerna inte alltid finns inom den egna organisationen. Och det här med öppna data, det är ju verkligen en bra förutsättning, en bra grund för öppen innovation. Och vad handlar det om då? Jo, öppna data, alltså det finns ju både för oss inom den offentliga verksamheten men också inom den privata. Men inom, för oss offentliga aktörer så handlar öppna data om att alla ska få tillgång till data som är framtagen för skattemedel. Och som Bengt här sa, det öppna data kan man ju sätta i ett större perspektiv också. Det handlar om ökad transparens och ökad tillgänglighet som faktiskt leder till ökad demokrati. Man får en ökad insyn i det offentliga. Och naturligtvis innovationer och man möjliggör företagsamhet. Vad är öppna data då? Jo, det handlar om att våra databaser, den information som vi tar fram också ska tillgängliggöras för andra, vem som helst. Och den här informationen, för att kalla den öppna data så ska den ska vara komplett. Vi ska inte bara välja ut vissa delar. Den ska vara i ett originalformat som möjliggör att man kan förädla och bearbeta vidare. Den ska vara aktuell. Vi ska inte fördröja den i tiden på något sätt, för då kan den förlora sitt värde. Den ska vara tillgänglig för så många som möjligt, för så många ändamål som möjligt. Man ska kunna läsa det
maskin till maskin. Och den ska vara fri från krav på betalning, begränsande licensvillkor. Den ska vara i standardformat där man inte behöver betala för någon licens för att kunna använda det. Så det är alltså öppna data som vi pratar om. Det är den definitionen som är mycket vanlig. Men naturligtvis så finns det olika målgrupper som ser på öppna data på olika sätt. Ja, vad krävs av myndigheterna då för att göra detta, alltså att införa öppna data? Jo, det är ju bland annat att de här gränssnitten då mellan externa användare och våra databaser faktiskt måste utvecklas. Det är ingenting vi har sedan tidigare. Det är ett utvecklingsarbete som kräver stora investeringar. Och de här är inte, det är inte bara gränssnitten som måste tas fram, utan man måste ha en i övrigt stabil IT-infrastruktur för att klara av att externa användare använder vår information. Till exempel så har vi på SMHI vår varningstjänst, och vår varningstjänst får ju absolut inte gå ner bara för att det finns 5 nya väderappar den dagen och vi har 100 000 anrop mot vår databas. Så det är mycket kring IT-infrastruktur. Helt plötsligt så ska nya målgrupper med en helt annan erfarenhet och kompetens förstå vår data, och det ställer väldigt höga krav på dokumentationen kring data, och det kräver att vi kan berätta om våra data på ett helt nytt sätt. Och vi behöver också tänka mer långsiktigt kanske. Det är inte bara vi som använder vår data, utan alla förändringar vi gör, alla nya versioner vi kommer med påverkar inte bara oss utan många, många fler användare. Så att informationen kring detta och även planerna i sig påverkas. Och naturligtvis så är det så att förr så sålde vi den här informationen och fick intäkter, vilket vi med öppna data inte längre har. Så det kräver ju att hela verksamheten ställer om inför med minskade intäkter. Ja, Hack for Sweden. Det är 13 myndigheter och organisationer som arrangerar ett hackathon på lägesbundna data som är öppna eller fria. Det går av stapeln nu på lördag. Lägesbundna data innebär att informationen på något sätt är knuten till en geografisk punkt, har någon koordinat kopplad till sig. Och hackathon då, det är ofta en tävling. Utvecklare träffas för att programmera under fria former. Och i detta fallet har man 24 timmar på sig att komma fram med en väldigt bra idé och kunna presentera den. Och idén till det här, det fick vi i vårt arbete med att införa EU-direktivet Inspire. Inspire handlar om utbyte av geografisk miljöinformation. Och i den här svenska samordningsgruppen så kom den här idén upp att vi skulle arrangera ett hackathon. Och från början var vi en liten handfull myndigheter som satt runt ett bord och tänkte att det här kan vi väl göra om 2-3 månader. Men gruppen växte, idag är vi 13 stycken och det har tagit ungefär ett år att planera. Och i maj då förra året så kom Cecilia som strax ska prata in som projektledare för detta. Myndigheterna som är med är Trafikverket, SMHI, Naturvårdsverket, SCB, SGU, Tillväxtanalys, Lantmäteriet, MSB, Socialstyrelsen, HaV, SLU, RAE och Rådet för främjandet av kommunala analyser. Det finns ingen formell organisation egentligen bakom hackathonet, utan vi har en projektgrupp. Och alla bidrar med sina olika kompetenser och efter förmåga. Vi har tacksamt tagit emot 200 000 från Vinnova för att kunna finansiera detta. Men vi är några myndigheter som bidrar med lite externa medel också. Och annars så står vi själva för den tiden vi lägger in i det här.
Lämnar över ordet till Cecilia. Johanna, jag har inte den där pilen för att skifta bild. Kan du göra det, tror du? Det ska jag göra. Ja, Cecilia Westerström och SCB, och jag har då varit projektledare sedan i våras för det här jobbet. Och när vi började prata om varför, vad hade vi för syfte för att arrangera ett hackathon, så ville vi ju, vi ser att vi vill öka användningen av vår data och den statistik som vi redan har på myndigheterna. Det finns ju mycket data som redan är publicerat. Det ligger i databaser av olika slag. Ibland är det svårt att hitta för en användare, och det är inte heller enhetligt eller strukturerat kanske på det sättet som gör det lätt för användare som inte är vana kanske att hantera den här. Det krävs rätt mycket kunskap att tränga in i de här ganska djupa databaserna. Och vi vill gärna öka användningen av det här så att man kan... Det är därför vi gör. Det är därför vi tar fram datastatistik. Ja, det var vårt första syfte. Om vi byter där, Johanna. Ursäkta. Sen vill vi också öka samhällsnyttan genom att vi kan utnyttja att nya tjänster kan utvecklas. Att det ger lite fritt spelrum och att andra kan utveckla det som inte vi kommer på själva eller har råd att utveckla heller. Sen tror jag inte, om man drar ut det, så tror jag inte att det betyder att myndigheter inte ska utveckla nya tjänster. Men det här ger ju en mycket större spelrum och mycket större kraft att fler kan använda och nyttja tjänsterna eller data som finns. Data som ingår, och här, ni hörde kanske Johanna säga tidigare öppna eller fria data, och här, det är lite olika användningsvillkor för data. En del myndigheter har huvudsakligen öppna data, det är inte några begränsningar för att använda dem, och andra har en mix utav det här, att man har några datasätt som är öppna och några som har olika restriktioner på sig som man har tagit med i det här hackathonet. Allt för att vi ska försöka få upp så mycket data som möjligt på bordet. Det finns ju alltid begränsningar i data på myndigheterna. Det kan ju vara sekretesskyddade data. Vi kan ha data som inte har någon anslagsfinansiering. Det finns lite olika typer av det här. Men det här är ju en strävan att vi ska försöka ändå använda data som finns och kanske också komma lite vidare när det gäller det här. Data har vi försökt att... När vi skulle presentera data för vi vill ju presentera data för de här blivande deltagarna i hackathonet på ett bra sätt. Och det var ganska svårt att få en enhetlig eller på någon slags strukturerad bild av data som vi har med. Vi gjorde ett försök här att vi har gjort ett försök att dela upp det här i någon slags olika typer av områden. Det finns ganska då mycket data av typen var i Sverige finns någonting. Det kan vara olika typer av räddningsstationer eller mätstationer av olika slag eller olika historiska byggnader eller den typen. Sedan har vi en hel del data om människorna i Sverige som beskriver kanske då människor fördelade på kommun och län. Olika statistik som beskriver dem. Likadant när det gäller Sveriges natur och miljö så finns det också mycket beskrivande data om dem fördelat då på län eller kommun eller också med geokoden, någon slags koordinater. Sen finns det statistik mer över infrastruktur och samhälle, järnvägar till exempel, och data om kommuner och om funktioner och verksamhet i kommuner. Och det sista området är geografisk information, en del kartor, kommunindelningar och sådana här saker som kanske fungerar som en slags grund för hur man vill presentera andra tjänster. Så att det var en liten utvikning om data som ingår. Johanna. Vi har ju priser i det här Hack for Sweden. Och vårt huvudpris kallar vi för Hack for Sweden Award. Och där vill vi att vinnaren ska ha kombinerat data på ett kreativt sätt och ha den bästa och mest nyskapande applikationen eller tjänsten. Och eftersom vi är ett
projekt där vi samarbetar så mycket mellan olika myndigheter så har vi också betonat särskilt att man vill att det ska vara datamängder från flera myndigheter, att det värderas extra högt. Sedan har vi också priser till det tävlingsbidraget som är den bästa visualiseringen, den bästa affärsnyttan, den bästa allmännyttan. Så det är tre ytterligare priser. Och vi har en, vi är väldigt nöjda med den juryn som ska utse de här priserna. Det är Pernilla Rydmark, Jonas Lejon, Kristoffer Sjöholm och Peter Krantz som kommer att arbeta med det. Utöver de här då, huvudpriset plus tre priser så har vi också ett bonuspris, bästa krisapp, och det är MSB som delar ut det. Vi har ju jobbat ganska mycket med kommunikationen under det här, både fram nu och även under själva eventet. Vi har en webbplats och vi har ett Twitter. Vi är aktiva både på Twitter och på Facebook och det har fungerat bra. Vi har många som följer oss och många mycket interaktion också. Och under helgen så kommer vi ha en YouTube-kanal. Och det är Bengt som sköter den. Han sa att han var lite involverad och här är det. Det blir både då intervjuer under helgen och sedan så blir det presentationerna också som kommer att läggas ut för den här kanalen. Själva finalhelgen, det är alltså nu till helgen. Så nu börjar det riktigt fladdra i magen, i alla fall på mig. Vi ska vara i Naturvårdsverkets lokaler här i Stockholm som har en väldigt trevlig mark eller med mycket inglasad och en trevlig yta i bottenplanet med restaurang och bibliotek i centrum där och många små arbetsrum också. Vi har gjort rum för cirka 80 deltagare och vi börjar med inregistrering här på lördag klockan 9 och vi räknar med att prisutdelningen är klar någon gång vid 3-tiden på söndag. Vi har mat och fika för deltagarna förstås. Och vi har på lördagen så inleder vi med Gustav Josefsson som är en som vi har som inspirationstalare som ska berätta att han har varit själv arrangerat hackathon och deltagit i hackathon. Så vi hoppas att han ska vara ge oss en härlig start på evenemanget. Det blir presentationerna blir på söndagen då när de ska presentera sina tävlingsbidrag. De blir inte långa. Vi har skapat lite extra tid så de kommer inte bli 2 minuter nu, utan vi har utökat till 3 minuter. Det är en 50% ökning. Så att även om det ställer ganska höga krav på att man gör det snabbt. Men annars blir det ju väldigt långt. Det är ungefär 30 lag som är med. Och intervjuerna och presentationerna kommer då att filmas. Vad kan vi förvänta oss för effekter? Vad tänker vi när vi har pratat om det här? Ja, det är ju förstås att fler har upptäckt våra data och utvecklar tjänster som andra kan använda sig av. Sen vore det ju en bra effekt om mer data tillgängliggörs på myndigheterna. Och till delar har det varit så också att det är en del data som är tillgängliggjort enbart inför det här eventet. Att flera myndigheter har jobbat extra med att få ut mer data. Sen så skulle det vore trevligt också om det kunde bli, om vi tillsammans när vi har ju träffats, pratat mycket om de här frågorna. Och när frågorna kommer upp på bordet så ökar kanske möjligheterna att det kan bli mer enhetlighet i hur vi presenterar, vad det gäller strukturen av de data som vi presenterar. Och kanske också när det gäller licensieringsvillkor så borde det kunna bli så på några års sikt att vi blir mer enhetliga där och kanske tänker på samma sätt. Och sista bilden också. Och vad händer sen när vi efter den här helgen? Det finns inga beslut om att vi ska fortsätta eller göra en uppföljning av det här. Vi ska skriva en rapport till Vinnova som jag har stöttat med externa resurser för att vi ska kunna genomföra det. Och vi ska ha ett möte för att vi ska diskutera hur vi ska, om vi ska gå vidare eller vad utvärdera. Och visst vore det spännande att kunna fortsätta utveckla det här med fler myndigheter, mer data. Jag tänker på det australiensiska exemplet som vi tittade på där de har, det arrangeras på många ställen över hela landet
under en helg med olika tidsspann till och med och väldigt många olika priser och väldigt många myndigheter som är med. Det skulle vara roligt om vi skulle komma dit, men vi vet inte. Vi får se vad som händer. Då tror jag vi var färdiga, va? Ja. Med presentationen. Vad bra. Spännande. Ska jag ta mig hit? Ska jag ta mig? Så, vad bra. Tack så mycket för att ni delade med er av det här. Det har kommit in lite frågor. Jag har lite frågor själv också. Jag är som sagt med på ett litet hörn här för jag ska hjälpa till med lite av kommunikationen. Men jag tycker det är jättespännande med ett hackathon. Jättespännande att myndigheter delar data. Jag tycker det är jättespännande att det är så många myndigheter som gör det tillsammans. Är det inte ganska anmärkningsvärt att man har lyckats få till, eller att ni har lyckats få till den här uppställningen ändå? Var det svårt? Nej, det var det faktiskt inte. När vi började var vi inte många, men sen jag tror att alla, jag upplever i alla fall att alla myndigheter har ett väldigt stark drivkraft att man ska använda de data som vi har. Så att när vi väl började prata om det här och vi är på väg, då var det inte alls svårt. Det var flera som anslöt sig här under hösten och tyckte att det här var väldigt roligt att vara med då. Så att, nej, men det är väldigt roligt. Jag har inte jobbat med någonting sånt innan heller, där man har samarbetat så intensivt med en sån ändå ganska svårt arrangemang att hantera och ändå då ganska lösa ramar. Det finns ju ingenting. Det är ganska lite formella samarbete runt det här, utan det bygger ju väldigt mycket på att vi hjälps åt. Mm. Vad säger du, Johanna? Den här gruppen har ju också blivit en väldigt en bra grupp för att utbyta erfarenheter och lära oss om varandra och hur långt vi har kommit och hur vi ser på olika licensvillkor. Så att jag tror att arrangemanget i sig driver ju faktiskt utvecklingen framåt mot mer öppna data, för att vi lär oss av varandra och vi blir mer synkade. Mm. Och nu är det så att i den här gruppen, jag har varit med på några av mötena, så är det är lite grann folkrörelse liksom stämning i det hela. När man sitter och till handläggarna på respektive myndighet delar ut uppgifter som vi ska göra under de här helgen. Där då, det är ju allt ifrån matutdelning till toalettstäd och allting ska göras. Och, jag känner igen mig från folkrörelserna faktiskt i det här. Det är fotbollsföreningen eller den politiska rörelsen eller någonting. Så att jag tycker det är jättekul. Det är klart, vi som är med i gruppen, vi är ju engagerade i den här frågan. Vi jobbar med den dagligen, de flesta av oss annars. Så att, det är ju kul när man kommer tillsammans. Det kommer lite svårt att hålla på arbetstidsreglerna under den här helgen, gissar jag. Så det blir en kreativ tidsredovisning. Vad bra. Jag funderar lite på det här med priset. Blandningen, eller huvudpriset går ju inte bara till en kul applikation som man gör, utan just kreativt utnyttjande av blandade data. Eller data från olika myndigheter. Och det på något sätt kanske ännu mer understryker värdet av vad öppna data kan göra. Att det inte är stuprörsdata från varje separat producent, utan att det är just att vi får tillgång till mängder av data som går att kombinera på sätt som ingen hade tänkt på innan. Är det här en festival för kreativiteten? Det är det vi firar egentligen. Det skulle jag säga att det är. Det skulle jag säga att det är. Och just att kunna kombinera olika datakällor, det är ju liksom att ta öppna data ett steg till. Jag blev lite överraskad. Alltså, för några år sedan så talade vi om öppna data i de kretsar jag ingick i. Mer som en vision, att tänka om det här, så här borde det vara liksom. Och helt plötsligt så hände det. Det finns ett direktiv i botten för det här. Det finns en EU någonting, va? Är inte så? Det, här. Det finns ju olika direktiv, men det finns ju inget direktiv som säger att vi måste ha öppna data.
Det finns ju det här EU-direktivet Inspire som jag pratade om som handlar om att underlätta utbytet av geografisk miljöinformation. Många myndigheter blir inblandade i det arbetet, men Inspire säger egentligen ingenting om att det inte ska kosta någonting, utan det är mer liksom fokus på tekniken och för att göra det tekniskt möjligt. Okej. Så det finns Sen egentligen har vi ju ingen. PSI. Ja, förlåt. Nej, vi har också ett PSI-direktiv som driver den här utvecklingen framåt också. Då handlar det ju om handlingar och dokumentation ifrån myndigheter, alltså alla handlingar. Och det har ju kommit ut en ny version av PSI-direktivet som ska implementeras nästa sommar i Sverige. Och där pratar man om en marginalkostnadsprincip, men den gäller ju inte än egentligen och vi vet inte riktigt hur den här ska tolkas än. Men skulle man kunna tänka, det som delas ut nu det är ju fria data, det är vem som helst får använda det och det finns ändå en hel del sådana på många myndigheter, inte överallt och så vidare. Men kan vi se framför oss, tror ni, en utveckling där vi har en ambition åtminstone att så mycket som möjligt av data ska vara öppet och göras tillgängligt för medborgarna att utveckla saker av? Är det en känsla ni har att det är en drivkraft åt det hållet? Ja, det finns en stark drivkraft generellt hos väldigt många. Sen är det en massa med hinder på vägen man måste ta sig över. Men liksom utvecklingen går åt det hållet. Det kan man ju tydligt se. Sen har vi kommit olika långt på resan. Vad är hindren? Berätta om hindren. Varför händer det inte nu eller igår? Om jag talar för oss på SMHI så har det här med IT-infrastrukturen kostat väldigt mycket pengar. Vi har investerat några miljoner under ett antal år här, alltså några miljoner per år. Bara för att bygga upp, modernisera våra databaser så det helt enkelt är möjligt att koppla på flera externa användare. Och det är klart att det gör man inte på ett år, utan den kostnaden har man helt enkelt fått sprida ut på flera år. Vi har inte fått några extra anslag, alltså nya pengar för det här, utan det är ju taget ur verksamheten. Så att man måste ju skära ner på övrig verksamhet och dra ner på kostnaderna generellt. Det är ett sånt där hinder. Det tar lite tid. Så är det kostnaderna framför allt som gör att det här är inte gratis för myndigheterna? Ens om data skulle vara gratis så innebär själva delningen i sig en kostnad. Också. Ja, det gör det och utvecklar de här gränssnitten och nedladdningstjänsterna och sen gäller det att ha en organisation som kan backa upp det här då med, det krävs nya rutiner och ny information, ny dokumentation. Sen är ju vissa av oss myndigheter är ju helt beroende av intäkterna för informationen för att överleva och det är klart att då är det ju ett politiskt beslut som krävs. Men inte desto mindre så finns det i alla fall data tillgängligt. Det visar ju inte annat den här tävlingen. Och det data som finns nu som tillgängliggörs för den här tävlingen. Är det så att det finns bara just för den här tävlingen eller är det data som har blivit utlagt som sen även fortsättningsvis kommer att gå att utnyttja? Jag tror att alla data som är utlagda är sånt som kommer att fortsätta att finnas. I några fall så är det ju data som har funnits. Om man tänker på SCBs del så har ju i vår statistikdatabas så har vi ett API som är kopplat till statistikdatabasen och det har ju funnits i en betaversion i alla fall nästan ett år tillbaka i alla fall. Och så är det ju att det är på flera olika myndigheter också att det finns sånt som redan är tillgängligt öppet. Och sedan finns det några saker där man har ansträngt sig lite extra för att kanske höja takten i att tillgängliggöra det inför Hack for Sweden så att det ska... Det är ett bra tillfälle att få ut mera. Ja, det är bra. Så att det här, men det, utöver kreativitet så är det också en marknadsföringsaktivitet för att visa att det finns öppna data från statsförvaltningen som vi önskar att vi ska utnyttja. Ja. Malin Vren frågar om könsfördelningen i juryn. Det var åtminstone en tjej med. Men varför inte två? Varför inte jämnt? Vi hade från början, vi ville ju ha en sammansättning av lite olika personer och då hade vi både vilken kompetens de hade från vilken miljö de kom och män och kvinnor
också. Mm. Sen, ja, det var många kontakter som togs. Och i slutläget så blev det så att vi hade, det blev en kvinna bara med de olika. Vi ville inte styra det så att vi absolut inte kunde tänka oss att ha någon annan fördelning. Utan det är ju så att man måste, det är många diskussioner som förs med olika personer innan det liksom faller på plats. Och folk har, de som har accepterat och tycker att det blir bra och sådär. Mm. Så det blev så. Vi är glada att vi har, vi är väldigt glada med den juryn som vi har. Ja, precis. Patrik Lindmark har pratat, men jag ser att ni har diskuterat vidare i chatten som jag inte riktigt hunnit med när nu har pratat. Det Patrik pratar om, det var lite grann det att vi har ju utöver att det är dyrt att dela ut data så har vi också en hel del data med sekretess och sådana saker. Så att hur hanterar vi, alltså, finns den rena sekretessdatan, ja men den kommer kanske aldrig bli öppen förstås. Det funkar ju inte. Nej. Men är det så att vi har data som vi skulle kunna dela med oss av som myndigheter håller på fortfarande? Kanske av tradition eller alltså, finns det mer som skulle kunna läggas ut men som vi håller på lite för hårt idag? Vad säger ni? Utan att nämna några myndighetsnamn eller sånt där så kan vi bara känslan av det. Ja, man svarar på det. Men känslan är ju förstås att det finns ju mer att hämta och mer att lägga ut. Sen ekonomin det är också. Ja, men när det gäller sekretessen så tror jag inte att det... Där, på något sätt måste vi ju ha en väldigt stark skiljelinje. Det här handlar ju om... Det kan ju vara människor eller företag som därmed... röjs. Jag menar, för SCB till exempel så handlar det om, där vet man, det finns en väldigt stark statistiksekretess. De uppgifter som man lämnar för statistiska ändamål, de ska ju inte sen dyka upp i någon annan användning som inte är vår. Det finns ju, det är väldigt viktigt att vi kan skydda våra uppgiftslämnare på det sättet. Ni har gett garantier till de som har lämnat data att hur det ska användas. Om jag får fylla i en enkät, fyller jag i enkäter till SCB? Det gör jag kanske. Någon enstaka finns det kvar på papper fortfarande, ja. Och då ger ni garantier för att de data inte ska användas? Eller ni ger de används för statistikändamål och de kan också efter prövning godkännas användas för forskningsändamål. Men inte. Och det är ju grunden för att vi ska kunna upprätthålla att våra uppgiftslämnare, företag och personer, individer vill delta i statistiska undersökningar. Att vi kan upprätthålla det. Precis. Jag ser här i chatten att man tror att man är rädd att lämna ut data. Och det, visst, det kan finnas en rädsla tror jag också. Men i många fall så kanske man faktiskt inte inser att den här informationen har ett värde för andra. Det är liksom det första man måste komma fram till och inse. Och sen kan det finnas en rädsla att ja, men det är ingen annan som förstår det här, det är vi som är experter, det är vi som har jobbat med det här i många år, hur ska någon annan kunna få någon nytta av det här? Men det är ju sådana frågor som man måste jobba med internt, och vi kan ju titta på våra grannländer till exempel som inom meteorologin har haft öppna data ett tag, och de säger ju att öppna data har ju varit en jättehjälp i att höja kvaliteten i deras databaser. Man får väldigt mycket feedback tillbaka. Så det är ju ett argument på plussidan som man måste komma ihåg. Och även en feedback, ja just det. Ja, det kanske man inte tänker på. Men det du säger, man inte riktigt räknar med att de data man har är så intressanta. Att det lilla, den lilla fakta som finns där är ointressant. Men att det intressanta händer när det kopplas samman med andra data. Är det så du tänker? Att egentligen allt är intressant i något sammanhang? Ja, det är ju det handlar om. Att nu gör vi det möjligt för vem som helst att göra vad som helst med vår data. Vi har ju ingen aning om vad som kommer hända. Vi har ingen aning om hur andra användare kommer använda våra data. Det är ju... det som är liksom hela poängen. Men man måste tro på att det finns ett värde där. Mm. Precis.
Ja, men det är intressant. Ja, det är en spännande utveckling. Alltså att det ändå har hänt under ganska få år har det hänt ganska mycket nu. Och det är roligt. Är det också behovet av data? Jag tänker att varför händer det nu? Är det det att helt plötsligt går det att göra spännande applikationer runt data som inte gick innan vi hade egentligen sociala medier och telefoner, telefonappar och sånt? Eller i alla fall inte göra dem allmänt tillgängliga. Vad tror ni har? Är det liksom en följd av den totala utvecklingen att också intresset har höjts som gör att man släpper loss data nu? Eller varför blir det som det blir? Troligen hänger det väl ihop, Ja. kan jag tänka mig. Ni talar om att utveckla tävlingen. Det här är ett första försök. Kommer vi se ett Hack for Sweden nästa år? I ännu större omfattning? Ja. Vi får säga att vi hoppas på det. Vi vågar inte säga mer än så, tror jag. Nej. Men vad har ni mötts av på de myndigheter som är förstås, men också andra myndigheter? Har ni fått en respons utifrån att det här är, egentligen tvärtom. Hur har responsen varit som ni har mött hittills? Initiativet. Menar du från myndigheter eller från media eller? Media, myndigheter, Ja. staten, allting egentligen. Har ni blivit ifrågasatt eller har man bara hurrat? Nej, jag har inte mött så mycket något ifrågasättande egentligen, utan mer att det är väldigt bra att vi gör något det här tillsammans. Och flera som ställer lite samma fråga som du gjorde, att hur får man till ett samarbete mellan så många myndigheter på en gång om en sån här fråga? Bland deltagare eller presumtiva deltagare så är de flesta väldigt positiva och tycker att det är väldigt roligt och bra, uppmärksamma våra data och vill gärna vara med. Så att, hittills har vi inte märkt några, om jag har fått information om i alla fall. Jag vet inte om du har haft något annat, Johanna? Nej, jag tror lite sådär ögonöppnare är det väl, tror jag, att det här blir faktiskt av och vi är så många. Jag tror att det har ju varit några som vill hoppa på här lite i sista Ja. stund och det har varit praktiskt svårt att få ihop, men Jag ser att Chris Janglöf undrar om inte en del av den data som är sekretess på idag skulle kunna anonymiseras och göras tillgänglig. Finns det någon sådan diskussion? Skulle det vara möjligt att titta igenom den här sekretessbelagda data och se om det faktiskt skulle gå att öppna upp även sådana databaser på något sätt? Att göra dem. Eller är det omöjligt? Jag kan inte alls svara på det. Jag jobbar inte alls, jag har inte alls jobbat med sådana frågor, så jag kan tyvärr inget att bidra med alls där. Vi hanterar inte alls mycket sekretessbelagd information. Vi har lite grann. Och där har vi gjort det så att sekretessen gäller under en viss tid. Och det är egentligen bara då också i det här fallet som sekretessen har ett värde. Men sen efter ett par år så kan man släppa ut den här informationen som öppna data också. Vad är det för data som SMHI har som är sekretessbelagd? Vi har en del information, värden från energibolagen till exempel. Det handlar om flöden i vattendrag, det påverkar deras reglering av dammar och där har informationen ett väldigt högt värde för elprismarknaden. Ja, då är det affärshemligheter alltså i princip som gör att det blir. Och där har vi ju samarbete med energibolagen för att den här informationen är värdefull för oss av andra anledningar. Ja, ni redovisar ju ändå liksom vattenflöden gör ni inte det? Det brukar vara prognoser och sånt där att vattenflödet är högt i alla fall. Absolut, vattenflöden i vattendragen, men vi har inte rätt att lämna ut informationen som tillhör energibolagen. Däremot så kan vi ta hjälp av det för att till exempel utfärda varningar och så. Ja, just det. Ja, spännande. Någonting om tävlingen måste vi ändå prata om. Nu har vi pratat lite om myndigheter och hur vi öppnar upp databaser och sånt.
Det är en tävling som pågår ett helt dygn. Hur får man ihop en tävling som fungerar ett helt dygn? Hur behöver folk inte sova? Eller? Ja, Vad finns det att det vet vi inte undersöka? riktigt. Vi får väl se. Det kommer en hel del frågor från deltagarna om hur mycket de ska vara närvarande och deltagande. Vi har ju angett att vi vill att de ska vara på plats, åtminstone så stor del utav, så att säga, man kallar det för arbetstiden under den här helgen som möjligt. Och det handlar ju mycket för att vi ser ju det här som en mötesplats också, ett sätt för myndigheterna och oss som arbetar med de här frågorna på myndigheterna att träffa dem som faktiskt arbetar med data. Så att på lördagen så har vi, då har ju alla myndigheter minst en person som är expert eller som kan ge råd om hur man ska använda de data som finns. Plus en person som kan stötta om det börjar bli lite mer IT-problematik kanske, eller hur man hanterar databaserna eller de olika formaten till exempel. Så att det hoppas vi att det ska kunna bli att man där ska prata med varandra, att det blir nya kontaktytor. Så det är en viktig del tycker jag, att det är en chans att vi kan träffas och prata mellan myndigheter och användare på det här sättet. Det är ju en målgrupp som vi tidigare, i alla fall från SCBs sida, har haft lite svårt att nå. Och vårt API till exempel, vi har ju inte ens någon registrering på det, så vi vet inte vem som använder det. Vi har ingen chans att ha någon diskussion med dem. Men sen när det gäller att hålla sig vaken och så här, ja, det finns ju platser att sova på. Man vill gå och lägga sig med en sovsäck och det ska jag göra. Jag ska krypa ihop i någon liten vrå där någonstans, tänkte jag. Men man får ju gå hem och sova om man vill det förstås. Det är inga krav på att man ska vara där dygnet runt. Och sen är det ju mat och dryck förstås som Jobbskåla. ingår. Jag vet inte, det är matgruppen som håller de frågorna. Jag har försökt att delegera ansvaret ut till olika arbetsgrupper så att det kanske blir en annan sån, ja. Ja. Annars får vi säga det att man får ta med sig Joltkolla själv. De riktiga hästarna heter Joltkolla. Ja, det du säger är jättebra. Det här med, jag såg faktiskt som hastigast innan jag loggade in här på mötet idag i den här Facebookgruppen Open Gov som diskuterade Hack for Sweden. Och det var någon som sa om att ja, vi hoppas nu bara att de har ordentlig support på data så att för då kan det ju bli riktigt intressant. Och det låter ju som om det kommer finnas support på data eller hjälp med att om det för att förstå databaserna och ja, vad det nu som finns att förstå kring dem. Så. Har vi har riggat ordentligt så att det kommer funka i alla fall. Om jag förstår det rätt. Ja, det har vi varit ganska tydliga med igen. Det är ju sådana här frågor vi har diskuterat mycket. Vad ställer vi för krav på alla oss myndigheter som är med? Och där har det varit en sån fråga. Att man är där med en person som kan ge stöd till användarna, Och där med fastnade det. deltagarna under lördagen. Ja, vad bra. Vad bra. Ja, det känns betryggande. Och vi kommer sända under hackathlonet. Vi kommer ha en liten OS-studio. Vilken OS-studio som helst egentligen, kan man säga. Där vi kommer ha ett antal sändningar under dygnet. Jag har inte riktigt bestämt om vi ska sända på natten också. Det skulle nog mest vara för att ha gjort det, tänker jag. Men vi kommer vara med i början och presentera vad som händer, intervjua deltagare och arrangörer. Vi kommer försöka ha lite diskussioner i sändning och vi kommer förstås att sända presentationer och prisutdelning på slutet. Så att ni kan gå in och prenumerera på vår YouTube-kanal redan nu så missar ni ingenting. Länkar och sånt där till det jag pratat om nu. Dels Hack for Swedens hemsida. YouTube-kanalen. Vad finns det mer? Twitter-kontot. Ja, det är Och väl kanske Facebook. bäst. Jag vill använda Hack for. Ja, precis. Ni hittar den via den. Och Hack for Sweden-taggen är Hack4SVE. Så kan man se det som sägs på Twitter runt omkring det, för det mesta taggas väl upp på det viset. På sista sidan nu, som vi kommer till på slutet, så kommer ni också kunna ladda ner pressmeddelandet som gick ut igår. Gick det ut, var det inte så? Ni vill läsa mer. Och annars står det mesta på hemsidan. Så är det. Hur många är det som är anmälda nu? Blir vi fullt? Vi har
Det är en rätt turbulent anmälningssituation. Det har gått upp och ner väldigt många anmälningar och sen har vi fått en del sena återbud. Så nu har vi idag har vi öppnat möjligheten för om det är några som vill fylla på. Vi är knappt 80 just nu. Så vi har möjlighet att ta in ett eller ett par lag till om det är några som vill komma in så här på sluttampen. Möjlighet att göra det. Okay. Ja, men det var till och med så att vi stängde till och med reservlistan ett tag därför att det var så många så att det var inte meningen. Ja, vi fick väldigt mycket anmälningar ett tag och öppnat upp den igen. Vad är det för sådana lag? Är det studenter? Är det företag? Är det, vad är det för folk som kommer hit? Vi har ju inte ställt så väldigt höga krav på att de ska dokumentera vad de är eller var de kommer ifrån och sånt här. Men det ser ut att vara ganska blandat. Företagslag, studenter, blandningar av sådana som är 4 stycken eller sådana som är eller ner till 1. Så väldigt blandat får man säga. Men vi vet inte så mycket. Jag har ju fått kontakter journalister till exempel som vill veta om det är några deltagare med från en viss stad som de vill ta kontakt med i förväg och sånt här. Och det vet jag inte. Det vet vi inte. Nej, vi vet inte om det bara är stockholmare eller om det är en spridning i landet heller. Nej. Nu är det så att man kan delta i en klass för journalistik eller så här, datajournalistik eller sånt där. Är det inte så? Det är ingen särskild klass för datajournalistik, men det finns ju en i juryn som kommer från SVT Pale, Kristoffer Sjöholm. Och det finns ju priser, alla de här priserna kan ju fungera. Han har ju varit med och tycker att det här ser bra ut utifrån hans perspektiv och lägger på det som en aspekt i. Så att vi har ju avsiktligt vänt oss till både IT-utvecklare, studenter och datajournalister. Ja, just det. Så att det kan hända att det blir något som handlar om mer analys av data och journalistiskt arbete som resultat också. Mm. Ja. Spännande. Har det varit något hackathon förut i Sverige? Vad jag för mig hörde om något förra året. Är det inte så? Eller är det första som genomförs på det här sättet? Du menar med myndigheter som är med? Ja, precis. Myndighetsöppna data. Nej, men det har varit några myndigheter. Naturvårdsverket då har ju varit med på. Ja, det var minst det jag hörde. Ja. Eller vad säger du, Johanna? Ja, de har väl i samarbete med någon annan genomfört ett hackathon och Riksantikvarieämbetet har ju också genomfört hackathon tidigare bland annat. Ja, just det. Ja, men Riksantikvarieämbetet har väl jobbat, det känner jag, när man tänker myndigheter och öppna data så tänker jag på Riksantikvarieämbetet. Så de har jobbat mycket med det. Men de är inte med här, slog de just nu, eller är de det? Jo, det är de. De är det, ja. Just det. Ja, vad bra. Med från början. Mm. Ja, vad bra. Det är en av de riktigt trogna. Mm. Jag måste kolla om det är någon av våra deltagare här som faktiskt också kommer vara med på hackathonet i helgen. Är det det? Skriv i chatten. Ingen. Nej, det är kanske inte så att jag förväntar mig det heller. Det är inte riktigt, det här webbinariet går inte riktigt i den målgruppen. Men jag hoppas att ni kommer vara med och följa händelsernas utveckling i alla fall under helgen. Och vi kommer då förstås, det går att följa oss via YouTube-kanalen förstås då och då. Vi kommer hålla koll på, eller vi kommer att publicera via Twitter förstås från Hack for Sweden-kontot. Och under den taggen, om det nu inte är Hack for Sweden-kontot som publicerar. Och vi har väl koll på vår Facebook-sida också, antar jag, så att vi lägger ut saker där den vägen. Så det är många sätt att följa vad som händer. Och som sagt, prisutdelningen är på söndag eftermiddag. Den kommer direkt sända. Så kommer ni se vilka som vann. Berättar ni någonting om vad man vinner om det går bra i tävlingen? Vad får man? Vad förtjänar man om man har jobbat ett helt dygn? Det stora priset är att man får chans att presentera sitt bidrag på kartdagarna som går i Jönköping redan nästa vecka. Och sen får man möjlighet att åka på en konferens i Berlin till hösten.
som handlar om mobila applikationer. Och det är en ganska bred konferens både för utvecklare, webbdesign och ja, många intressanta bitar. Och sen har vi många roliga småpriser också som går till de övriga kategorierna. Och goodiebags till alla deltagarna. Absolut. Precis. Chris, så det här, Chris, är du anmäld? Är det så du menar? Det är nog till kursen i datajournalistik, är det inte? Alltså, jaha, okej. Okay. Alltså, det är problemet när man är med i en diskussion så här och ska följa chatten samtidigt. Man är egentligen för få när man är en och ska hålla reda på båda samtidigt. Men det är bra. Datajournalistik är också bra. Det var någon fråga till SCB där, såg jag. Den försvann, jag såg den inte. Du kan scrolla så kan du hitta den. SCB. Där kanske. Emma Kristian, vi kommer inte i kontakt med själva datat utan har en samordnande funktion. Kanske kan SCB svara på frågan om hur data tvättas. Det känns som att det var en följd på någon annan fråga. Det var nog mitt i en diskussion. Jag är ledsen, okay. Jag kan inte riktigt hitta inledning på den. Finns det en fråga där som är obesvarad så får ni gärna ställa den igen. Så vi inte tappar bort den om det är någonting som vi borde ha svarat på. Nej, jag går bet på det. Jag är inte tillräckligt snabb på att läsa. Så. Bra. Finns det några fler frågor från publiken? Cecilia svarar nämligen att hon inte vet. Nej, okej. Okay. Vad bra. Just det. Så den var redan besvarad. Ett frågetecken. Har ni några fler frågor? Vi har lite tid kvar. Vi ska inte sitta här om vi inte har några frågor. Emma is typing. Jo, en fråga som jag funderar på. När vi talar ju om juryn förut och könsfördelningen. Är det några tjejlag med? Ja, det har jag inte. Det borde jag ha kollat tidigare. Det är tjejer med i alla fall. Jag vet inte om det är några rena tjejlag. Det var något som kom återbud sent tyvärr. Som var ett rent tjejlag. Men det är tjejer med. Sen är det ju, ja. Ja, det är också fråga om könsfördelningen generellt i den här intressesfären kan man. Det är också värt att diskutera. Det ska vi inte göra nu, men det kan man med i huvudet. Ove frågar, hur har inbjudan gått ut och till vilka? Vi la ju upp den här webbplatsen då precis efter årsskiftet. Och då la vi upp våra Twitter- och Facebook-konton också. Och då började vi prata i de medierna och hänvisa till vår webbplats. Och så drog vi med alla de myndigheter som var med genom Twitter då, som även hade flöden där, plus våra jurymedlemmar. Det var väl så. Det var väl de kanalerna vi använde oss av. Va? Och sen har vi också skickat ut brev till olika högskolor, universitet i landet som har fått information den vägen via mejl och till en del av jag som har begärt har jag också skickat pappersinbjudningar som de kan sätta upp på universiteten. Har det varit bra? Vi nämnde det också på internetdagarna till exempel. Ja, just det. Redan i höstas började jag reklam. Och alla myndigheter har ju använt sina egna nyhetskanaler och lagt ut på sina webbplatser också. Och om man har några nyhetsbrev eller några andra av forum och sånt där så har vi försökt att tala om det där. Emma frågar, vem ska vi kontakta om vi vill vara medarrangörer vid nästa tävlingstillfälle? Än så länge är jag projektledare så jag föreslår att du skickar ett mejl till mig. Så ska vi ta hand om det och se hur vi går vidare. Vi har ju fler myndigheter också. Cecilia, kan jag lägga din mejladress
i utskicket som jag skickar i eftermiddag med länken till inspelningen. Mm, ja, gör det. Gör vi så. Ove, har det inte gått till yrkeshögskolor? Finns många IT-utbildningar inom YH, ofta en termin LIA. Ofta en termin, ja, LIA. Ja, nu blir jag lite osäker. Vi hade, jag tyckte jag stod Stina i farten här. Stina Fröjd från Trafikverket. Jag tyckte jag såg henne på chatten här. Stina gjorde i alla fall samlade ihop adresser till olika student- och universitetsutbildningar. Bra Stina. Så jag är lite, det kan, jag är lite osäker på hur, vilka skolor vi egentligen skickar ut till, men Stina har kanske, där kommer det från svar från Stina, ja. Ja, några utbildningar var med på den listan. Mm. Ja, nej, men det är bra. Ja, men det är väl självklart så att vi kan utveckla det till ett annat år som vi hoppas kommer. Vad vill du säga? Och lite grann känns det som att ja, men det här är ju än så länge i alla fall jättekul, och det finns ett väldigt skjuts bakom det och mycket entusiasm, och åtminstone min myndighet känns som att vi tycker det är kul att vara med, engagerade för det. Så att vi hoppas att det gäller för alla myndigheter och att vi gör det nästa år igen i ännu större skala. Då hyr vi Globen. men fler var med. Nu ska vi se. Flera var med. Ja, precis, just det. Bra. Vad bra, hörni. Är det så att vi har några fler frågor? I annat fall så ska vi börja runda av. Medan jag gör det kan ni fortsätta ställa frågor ifall det är någonting. Det ser inte ut som någon skriver just nu. Cecilia och Johanna, jättestort tack för att ni var med och berättade om Hack for Sweden. Nu ska vi ta ett djupt andetag. Ja, nu ska vi ta ett djupt andetag och så ska vi också genomföra det. Det är jättespännande, verkligen. Hoppas att alla som vill följer med det flöde i sociala medier som kommer komma ut av Hack for Sweden under helgen. Och så ses vi på Facebook, Twitter och YouTube under de kommande dagarna. Mm. Nu så kommer vi gå över till vår sista sida. Ni som var med förut vet att där kan man ladda ner till exempel presentationen. Det finns också länkar till de här webbplatserna jag pratade om och pressmeddelandet som gick ut igår ifall ni vill ha det. Och chatten kommer fortsätta vara öppen. Men vi säger tack och hej, och på återseende i helgen kanske då. Tack ska ni ha. Tack. Hej då. Hej.